en dag när moroten och jag skulle gå och basta hela dag. Då var det någon som skit hit i bastun. Det låg skit på golvet och taket. Det var smedat bajs på väggarna. Det var skit överallt. Det luktade bajs i korridoren. Skit låg överallt. Vi halka, vi ramla. Vi halka på skiten. Vi ramla ner i skiten. Det lukta skit i hela. Badhuset var fullt med skit. Vi halkade. Badhuset var fullt med skit.